Ja, välkomna till vårat lilla kök här idag. Vi är här och steker en pannkakor, bokar grönsaker, fläskyttefilé, allt möjligt sådant här. Ska gå runt här och titta lite grann här, vad tror du om det? Här har vi två damer som gör någonting nu, de vispar något. Vad kan det vara? Brulé. Brulé alltså. Surprise. Ja, okej. Okay. Det får vara bra. Nej, jag tycker det ser ut som maräng, ja. Ja, det ska bli maräng. Lasagne står och väntar här. Här försöker någon smita ifrån. Oj, titta här. Oj. 10 poäng. Så gott. Jag var en. Du bakar bröd eller vad gör du? Här förstår du. Har du ätit eller ska du? Jag hoppas jag ska. Ja. Ja. Ser vi här. Gå vidare. Och här har vi vår diskare. Hallå. Diskerska. Emilia smiter undan här. Vi har en blivande pannkaksmästare här. Så nu ska vi få se här. Oj! Fantastiskt. Känns bra. Så man gör. Ja, det är så man gör. Nu hör stämningen i hög. Jajamensan. Och där går våra underbara damer i kaféet, får jag nog kalla det, va? Hej. Hej. Marie, yes. Där har vi en gäst som ska äta vår fantastiska mat. Har maten varit bra eller? Nej, kanske den bästa i hela världen. Ja. Fantastiskt, härligt. Där är hon. Vår chef. Yes, chef. Här går vi ut. Oj. Vi får filma här ute, här ni har alla grejerna. Jajamensan. Så ni kommer ihåg någon. Här är vi grejer, ser du. Oj, vad saker vi har här. Det blir intressant att se om jag har mat. Följer ni med ut här? Fisken. Jajamensan. Så går vi ut här. Marina fryser. Marina, då stänger vi dörren.